Vi går in i ett nytt läge där vi allt mer nu kommer att använda de digitala hjälpmedel vi har. Det innebär att så långt det bara går så ska vår undervisning men också våra examinationer genomföras med distansmetoder med digitala verktyg. Vi bygger ut nu. Vi bygger ut den tekniska kapaciteten med hjälp av vår IT-avdelning. Men det handlar ju också om att ge stöd för att klara av det här rent pedagogiskt. Och där spelar vårt didaktikum en jättestor roll och också vår IT-avdelning. Så att vi bygger nu successivt upp kapaciteten både tekniskt och pedagogiskt. Vi har ett samhällsansvar. Linköpings universitet har ett samhällsansvar att hjälpa till att minska smittspridningen och att försena smittspridningen så mycket det bara går. I det arbetet så har vi sagt så här att går det att jobba hemifrån, man har arbetsuppgifter som man kan utföra hemifrån, då ska man göra det. Men det är ju närmaste chef som naturligtvis bestämmer omfattningen av det. Men det är vår utgångspunkt. Ja, vi är ju ett universitet. Vi måste vila tryggt i kunskap och beprövad erfarenhet. Det är särskilt angeläget om man är på ett universitet, oavsett om man är medarbetare eller student. Så att kolla upp fakta, lita på det myndigheterna säger, lita på Folkhälsomyndigheten, lita på hälso- och sjukvården, lita på smittskyddsläkarna. Och för inte rykten vidare utan ifrågasätt dem istället. Det är ju väldigt många medarbetare och studenter som har gjort ett hästjobb här de senaste dagarna för att hantera den här krisen som vi har. Samtidigt så är det mycket frågor, det finns oro. Det är ett hårt tryck på vår studentportal, på vår insida. Det är många som mejlar och undrar. Och det är ju viktigt att vi tar till och försöker att besvara alla de frågor och alla de funderingar som kommer. Självklart är det på det sättet.